jag bara så lite fokuserat ut. Han är så jävla bra utseende. Ja, det är antagligen det. Jag har en höjare förväntning till fokus. Antagligen det. Nej, herregud, det är dritt. Är det helt ur fokus, sant? Ja. Sving, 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 sving. Chippa! Vänd, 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 vänd. Vänd, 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 vänd. Ja, ja! Sving, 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 sving. Vänd, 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 vänd. Genom! På länsen, nu är vi med. Genom! Sving, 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 sving. Ja! Ja! Åh, vad flink. Sving, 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 sving. Vänd, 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 vänd. Vina! Ut! Ja, riktigt!